Stort tack för att du har valt att ge en studerande inom yrkeshögskolan möjlighet att genomföra sin LIA-praktik hos dig och ert företag. Som namnet LIA, det vill säga lärande arbete, upplyser oss om, så är det nu som den studerande ska omvandla de teoretiska kunskaper som hen har skaffat sig under sin utbildning till praktisk färdighet. I den här filmen kommer vi att belysa ledarskapsperspektivet för dig som är handledare för en studerande från en yrkeshögskoleutbildning. En framgångsrik LIA-praktik vilar på att den studerande, du och ditt företag, är på det klara med målsättningen för den kommande praktikperioden och att ni redan innan praktikstarten har pratat igenom, kommit överens om och dokumenterat frågor som till exempel: vilka resultat förväntar sig företaget att den studerande ska uppnå? Vilka insatser förväntar sig företaget att den studerande ska leverera? Med vilken kvalitet ska de förväntade insatserna levereras? Hur vill du som handledare att den studerande ska uttrycka sitt behov av ledarskap? Vilka mandat och befogenheter kan ni ge den studerande? Vilka avgränsningar är det som gäller kopplat till befogenheter och mandat för den studerande? Vilka resultat förväntar sig den studerande att hen ska uppnå? Vilka insatser förväntar sig den studerande att hen ska leverera? Vilken kvalitet förväntar sig den studerande att hen ska leverera? Har den studerande en uppfattning om vilket ledarskap hen önskar få av dig som handledare? Har den studerande klart för sig vilka mandat och befogenheter hen har att förhålla sig till? Ju mer ni pratar om de här frågorna inför ert kommande samarbete, desto lättare blir det för er att fokusera på genomförandet under praktikperioden. När ni upplever att ni har en ömsesidig förståelse och överenskommelse gällande frågeställningarna, så dokumentera dem. Dokumentet går ni tillbaka till i uppstarten av praktiken, vilket kommer att ge er en förhållandevis kort startsträcka. Dokumentet är också bra att utgå ifrån om ni upplever att era förväntningar inte stämmer överens med det faktiska genomförandet under praktiken. Väl på plats kommer du som handledare med största sannolikhet att möta en entusiastisk, något nervös och högt motiverad person. Ert samarbete är kortare än det vanliga samarbete som sker mellan medarbetare och ledare, så allt ni gör bör göras med ett ökat fokus på tydlighet och tempo. När du som handledare ser att insatserna som görs inte räcker till för att nå det önskade målet, så behöver du vara snabb med att återkoppla vad du ser och upplever. När du ser att en studerande antingen inte nyttjar sitt mandat tillräckligt eller eventuellt nyttjar det för mycket, så behöver du vara snabb med att återkoppla. Du behöver också hjälpa den studerande att tydligt uttrycka sitt behov av ledarskap.